Hej, Linnea heter jag och jag är kommunikations- och hållbarhetsansvarig på Lövsta Stuteri. Det innebär att jag är ansvarig för all intern och extern kommunikation, såsom att hantera och skriva pressmeddelanden, sociala medier, uppdatera vår hemsida och så vidare. Jag hjälper även till vid olika aktiviteter och mingel och event som har med kommunikation att göra, exempelvis hingstvisningarna. Jag producerar även podd, medarbetarintervjuer och annat typ av material. Ja, jag är ju då även hållbarhetsansvarig och det innebär att jag jobbar med att utveckla och förbättra vårt hållbarhetsarbete. Ja, då skulle jag nog säga att man behöver vara väldigt kreativ, flexibel och att hela tiden lösa problem. Så att vara en problemlösare. Det bästa med mitt jobb det är att få vara nära toppsporten inom ridsporten. Jag tycker det är superinspirerande att få jobba med alla dessa starka och drivna människor. Att dessutom få jobba på en arbetsplats som har hållbarhet som ledstjärna, det tycker jag är underbart. Jag får även förmånen att jobba med alla delar i verksamheten såsom seminstationen, tävlingsstallet, trädgård och gård. Och det tycker jag är helt fantastiskt. Det är aldrig en lugn stund och det älskar jag. Ett av mina bästa minnen det är när jag fick hjälpa Lövsta Future Challenge-teamet med deras tävlingar under Stockholm Horse Week på stadion. Det var superkul och inspirerande att få vara i den miljön och se alla duktiga hästar och ryttare. Ja, vad jag har fått lära mig. Jo, det är en hel del såklart. Men jag har framförallt fått lära mig vad en ISO-certifiering innebär, alltså vår miljöcertifiering. Jag har fått lära mig allt kring externa revisioner, interna revisioner och att hela tiden förbättra miljöprestanda, vilket jag tycker är superkul.